tydligen aptiten på glasstårta. Mando Diaos före detta, sägs det. Frontfigur Gustav Norén! Måste säga att det var den första internationella entrén på hela säsongen. Han tog in rummet, bara gick långsamt in. Men vi ska inte prata om det nu. Gustav, det här är en dramatisk dag för dig, antar jag, och för Sverige också. För bara några timmar sedan egentligen så stod det klart att du inte längre är med i Mando Diao. Ja, kan precis. Du ta oss igenom det här? Är det ditt beslut? Först måste vi nog bena ut vad Mando Diao är. Ja, då gör vi det, tycker jag. Ja, då gör vi det. För att jag tror att det finns säkert många här som inte har en jävla aning. Men kan börja där. Men Mando Diao ändå, det är liksom ett rockband som även har gjort sig Fröding. Ja, det är bra. Redan där har du ju tagit två olika. Ja, exakt. Rockband, Fröding. Ja, exakt. Konstprojekt. Jaså? Ja, jag vet inte. Björns vackra röst. Björns och Gustavs vackra röst. Ja, och även säkert många, många bilder. Den bilden jag har av Mando Diao och har alltid haft är ju min och Björns energier tillsammans. Alltså, ni är kompisar sedan ni var små? Ja. De två stenarna som slår sig mot varandra och den gnistan som där skapas har alltid varit Mando Diao för mig. Men så, idag kom det ett pressmeddelande från Björn. Så Gustav är en otroligt kreativ och talangfull musiker och artist. Nu får han tid och frihet att förverkliga sina idéer. Du vet ju, du hör ju själv. Om du hade skrivit så... Filip är en otroligt kreativ och talangfull tv-personlighet och människa. Ja, nu får han vara efter 20 år, det är ju inte, eller jag tror inte Björn har sagt det. Det låter som en dator. Alltså, min bil är mer emotionell. Eller hur? Men är det någon som har tvingat Björn att skriva det här då? Jag har ingen aning. Men vad tycker du? Det låter ju som att det är skrivet av en PR-människa eller någonting. Ja, exakt. Men har du snackat med Björn? Nej. Men vad är det som har hänt? Men låt mig bara förtydliga. Ja. Att det är väldigt svårt för mig att lämna Mando Diao. Och min bild av Mando Diao är de två stenarna som slås emot. Och den gnistan som där uppstår. Så då står du bara med en sten så här. Och visst, det kan vara ett konstprojekt. Men det är inte min bild av Mando Diao. Så jag har inte lämnat Mando Diao. För mig finns inte Mando Diao. Okej. Okay. Alltså, om de här stenarna slås. Inte finns längre. Björn kan inte själv stå med en sten. Han kan försöka. In the name of Mando Diao. Men när pratade ni senast?